action. The monkey in action. Nu är det action. Nu är det action på den. Jag heter Jonas Engelgård. Och jag är gitarrist. Och när jag spelar den riktigt fint, då ska jag spela Höstsejd. Och då har vi, utgår ifrån A-moll, barré-ackord. Som grepp så har du ungefär fingrarna ganska rätt. Och då är det så här. A-moll, är inte det samma ackord som i början av Back in Black med AC/DC? Precis, du just har det. Fått det helt rätt. Ja. Så då vet du. Då kan man säga om ni tittar alltså i övningshäftet i början och lyssnar på demoskivan. Back in Black, AC/DC. Ja, sidan 17. Och då kan ni lyssna till och spela. Och utgår ifrån det så har du fingerställningen ganska rätt då. Och så då är det så här. Det här är då Yngve-pedagogiken då man spelar så fort så att eleven känner sig förvirrad och lite rädd. Men om man tar det jättelångsamt, då har eleven en chans att hänga med. Ja. Vi tar det en gång till. Ja, tyckte det var fort. Då kan man spela. Då spelar jag så här. Men om vi spelar så fort, då kan vi ju köra hela setet på 20 minuter i Västerås. Ja. Typ ett 10 papp. Allting på sin tid. Okej, nu det är irriterande nu. Då ska vi se hur det känns hemma. Ja, men då tar vi. Men då är det väl ett litet intro som är såhär. Hej, jag heter Jonas Höstsejd. Heter Jonas Höstsejd? Åh fan.